Ja, ni hade nyss kunnat höra hur förtvivlat läget är i branschen som omfattar restaurang och hotell. Och de var ju också de som först drabbades hårt. Eva Nordmark, du är arbetsmarknadsminister. Ni jobbar nu i regeringen, kan jag tänka mig, dag och natt för att hitta lösningar. Vad tänker du när du lyssnar på de här berättelserna? Ja, när jag lyssnar på våra stjärnkrögare så visar ju de precis den här bilden som vi också får när jag ser statistiken på alla varsel som nu kommer. Att det är hotell- och restaurangbranschen som är en av de mest drabbade branscherna. Och vi har ju vidtagit en rad åtgärder. Ni pratade också om det här kring korttidspermittering till exempel som kom i förra veckan. Men vi ser ju också att det här är en dramatisk kris. Och att vi behöver göra mer åtgärder helt enkelt. Så att vi förbereder just nu för fler åtgärder inom regeringskansliet som jag hoppas att vi ska kunna presentera inom kort. Ett av de förslag som har kommit som ni tittar på är ju att efterskänka skatter, arbetsgivaravgifter och så vidare. Därför man inte kan låna och sätta sig i skuld när man redan hamnar på ett minusläge. Det pågår just nu inom Finansdepartementet ett arbete att faktiskt värdera alla de olika förslag som har kommit in. Och det här är ju ett samarbete med de olika branscherna, med parterna på arbetsmarknaden. Vi för ju en löpande dialog med väldigt många olika aktörer och andra partier också. Och jag hoppas att vi inom kort kan presentera vilka typer av konkreta åtgärder som det blir. Men jag kan inte göra det ännu. Vi är inte riktigt där ännu. Ibrahim Baylan, näringsministern, var här igår. Och han sa att i det här så kommer vi inte kunna rädda alla, men några kommer inte att klara sig ens komma på fötter. Är det ett sånt scenario som ni arbetar med? Ja, jag tror att man ska vara ärlig och säga det, att vi vet inte hur kort eller långvarig den här krisen är. Vi ska såklart hoppas på det bästa, att det här är kortvarigt och att vi snart kan återgå till det normala. Att alla våra livskraftiga företag överlever detta. Men det är klart att vi vet inte riktigt. Sverige är också ett land som är litet och väldigt exportberoende. Vi påverkas mycket av vad som händer i andra delar av världen. Jag hade ett möte med de andra arbetsmarknadsministrarna i hela Europa i förra veckan. Och det är ju såklart en väldigt tuff situation i många länder. Vi har också, det har varit en väldigt mycket diskussion om huruvida Sverige gör rätt. I början så var det mycket debatt om att vi var för flata, att vi borde liksom vidta kraftfullare åtgärder. Nu har den här debatten svängt till att börja handla mer om hur säkrar vi företag och jobb. Och jag tycker att det är en viktig diskussion. Och jag tänker också att vi kan göra mycket både via politiken i det samarbete som vi har med parterna. Men jag tycker också att vi som enskilda individer kan försöka bidra. Om man är äldre till exempel eller tillhör riskgrupperna, då ska man vara extra försiktig. Men jag kan ju också gå ut på restaurang. Jag gjorde det själv i fredags och då ringde jag till den här restaurangen och frågade vilka åtgärder som man har vidtagit för att säkerställa att man förhindrar smittspridningen. Och då kunde de berätta för mig att de har glesat ut mellan borden och de spritade alla borden. Vad betyder glesat ut? Det har varit lite olika tolkningar. Är det en meter som många forskare har sagt här? Ja, det är inte jag personen att svara på. Det är ett avstånd som man brukar tala om, en meter distans, social distans. Och jag tänker också att det vi kan göra i det här läget som individer, om man nu känner en osäkerhet att gå till restaurangen och sitta där och äta sin mat, att man väljer take away, att man kanske via kommuner, har sett att det finns en del kommuner som nu ger möjlighet för gymnasieungdomar att faktiskt köpa sin lunch på restauranger under tiden som skolan kör distansundervisning. Ska vi höra lite grann, är det sådana idéer som ni har här att försöka... Det kommer inte rädda oss tyvärr. Det kommer inte rädda. Det är redan för sent. Alltså, idéer har ju vi allihop, alltså hela branschen. Vi är ju nog den mest flexibla branschen i hela världen, skulle jag vilja säga. Vi ändrar ju från dag till dag. Och det är klart att det första vi gjorde allihop för 2 veckor sedan när det här utbrottet skedde liksom, och verkligen påverkade oss allihopa och vi kände av det. Alla började med takeaway. Det är det första vi gör, för det är det första vi tänker på. Och det kommer massor med idéer hur vi ska liksom, kunna påverka våra intäkter. Men våra utgifter, de står ju fast. Ja, det är väldigt små marginaler. Och får vi inga intäkter så har vi omöjligtvis möjlighet att betala alla våra utgifter.
Jag tänker också att vara minister och sitta med det här på bordet nu. Som, det är ju förtvivlade berättelser du får. Det här är bara några, men du får ju det hela tiden. Mm. Hur är det? Ja, men det är väldigt tufft såklart att dagligen se vad som händer. Jag har ju också under den här tiden följt varselstatistiken. Jag ser väldigt många unga människor som idag går ut i öppen arbetslöshet. Det är klart att det berör oss alla, men framförallt så skapar det ju handlingskraft att i det här läget verkligen kroka arm. Och jag måste säga det att det är imponerande också att se att det här politiska, den vanliga politiska debatten har ju bytts ut mot att verkligen pröva varandras idéer, omfamna alla förslag, en vilja att faktiskt göra allt som står i vår makt, både för att stoppa smittspridningen, att se till att vården har de resurser som de behöver i det här akuta läget, men också att se till att hjälpas åt så att vi har så liten påverkan på ekonomin och jobben som möjligt. För har ni, det är ju två diskussioner som är väldigt svåra, eller två rörelser. Mm. Det ena är ju smittspridningen, vi ser nu förtvivlade scener från andra länder med intensivvårdsplatser som inte räcker till, Italien till exempel. Mm. Och Spanien kommer nu, och nu är det New York som man pratar om. Mm. Och sen å andra sidan så är det ju det ni har beskrivit, att, ja, att det bara kraschar. Jag försöker balansera det väldigt hårt, så att jag till exempel donerar 5 stycken 3-rättersmiddagar till folk som jobbar hårt med det här inom i sjukvården eller ålderdomshemmet. Så vi skickar hem en 3-rättersmiddag till folk som verkligen kan behöva, som inte har tid att gå ut sådär. För jag känner också att samtidigt så måste jag ju ge någonting när jag samtidigt frågar efter någonting från er, regeringen. Så att, och jag tror att det är många av oss gör ju såna här lösningar hela tiden. Jag vet att väldigt, väldigt många gör ju samhällsinsatser som är väldigt rörande och fina att se. Men jag tror att vi behöver ett räddningspaket liksom, nu. Alltså med en gång. Det som är svårt är ju i den, alltså det är ju en väldigt, väldigt unik situation vi är i. Men det viktiga är att de som då, de enda som kan hjälpa oss, ja, men det är ju ni politiker som jobbar med det här som att det är ett tufft jobb. Men man måste ju bestämma sig innan, vad är det vi vill ha efter det här? Mm. Vad är det vi vill skicka ut oavsett om man är arbetslös eller har ett jobb? Vad är det de ska möta efter det här? Mm. Och då är det otroligt viktigt för människans välbefinnande att det finns instanser att gå till. Och det är allt från ett enkelt café till en frisör till att kunna gå på bio eller titta på teater. Allt det här måste funka. Och som det ser ut nu så kommer inte det finnas kvar. Nej. Och det är ju liksom det som man måste tänka. Mm. Hur gör vi för att någonting ska vara kvar så att människor mår bra? Och där har man ju tänkt, de stora företagen, Volvo, 25 000, permitterade sig att de har kvar en del av sin lön. Men man har också kvar personalen. Mm. Det här är ju personal som är utan a-kassa, många av dem. Utan facklig anslutning, utan liksom möjligheter på det sättet alls. Hur resonerar man kring just de här väldigt utsatta grupperna? Nej, men vi behöver ju ha hela perspektivet. Jag kan ju säga att förra måndagen när vi fattade beslut om korttidspermittering, så efter det så har vi idag 60 avtal på svensk arbetsmarknad och det omfattar 1,7 miljoner löntagare. Så att det är ju ett väldigt kraftfullt krispaket. Men som jag säger, det räcker inte. Redan nu ser vi att vi behöver göra mycket mer. Mm. Det blir och det omöjligt att betala korttidspermitterad även om vi ska bara betala halva lönen om vi inte har ett företag kvar. Vi går ju i konkurs. Ja, men det är det jag vill säga till er, att vi förbereder fler åtgärder. Ja, men när kommer de? Under den här veckan hoppas jag. Så det, innan jag kan den här inte, veckan är slut så har vi... Jag kan inte ge något konkret besked, men jag hoppas det att det kommer. För vi jobbar nu intensivt, och inte minst på Finansdepartementet. Och Magdalena Andersson, vår finansminister, jobbar jättehårt med det här just nu. För att se vad mer vi kan göra. Det finns en stor uppbackning politiskt för att göra, liksom, komma med fler åtgärder. Mm. Så det här är väldigt, väldigt viktigt. Sen är det också så, tror jag, att... Vi ska också se i det här läget med väldigt omfattande varsel. Och det är ju dels eran bransch, men också flera andra branscher som drabbas väldigt hårt. Kultursektorn, många frilansare till exempel, inom idrotten, inom handel, inom transport. Så att vi har många branscher där vi verkligen behöver göra allt som står i vår makt för att kunna sätta in åtgärder som underlättar för jobb och företagande. Men vi behöver också ställa krav bland annat inom Europa. För att det här är ju en fråga, som jag nämnde tidigare, vi är också väldigt beroende av omvärlden. Och att den inre marknaden till exempel fungerar, att vi får hit de komponenter vi behöver.
behöver för att vår tillverkningsindustri ska funka. Allt det där hänger ihop, så att vi måste jobba brett. Och allt är bråttom, det förstår man ju när man lyssnar på er, att det är oerhört bråttom. Det är redan för sent. Det är redan för sent. Jag måste bara säga att jag är inte avundsjuk överhuvudtaget på era jobb i regeringen. Jag förstår att ni jobbar dygnet runt med att försöka hitta lösningar. Men vår frustration, nu pratar jag om alla småföretagare, inte bara inom restaurang, utan som du var inne på själv så är det väldigt många som drabbas av det här. Och de som inte har drabbats än kommer att drabbas. Mm. Det här kommer stå på allihopa. Mm. Och hela grejen är ju nog att det är dags att vakna upp och se frustrationen, för att vi vill ju att ni ska uppleva vad vi upplever. Och inte sitta på era kontor och försöka hitta lösningar, utan det här nere. Vi vill att ni fast ska förstå. De lösningar som görs nu är ju väldigt viktiga, för det är ju politiska stora... De är helt avgörande. Alltså, de besluten som tas nu kommer påverka Sverige i generationer. Mm. Alltså, vår tid är nu liksom. Ja. Det är liksom ja. Vi återkommer och lyssnar noga på de beslut som ni kommer att fatta. För att ni har ju mycket på bordet, det förstår man ju. Och vi måste jobba tillsammans. Ja, och vi håller tummarna för att ni inte går under såklart, för vi behöver er. Vi uppskattar att du kom idag. Verkligen. Tack ska ni ha. Tack. Tack.